Innan våra patienter går under kniven eller genomgår andra procedurer som kräver narkos, så genomför vi en preoperativ bedömning. Och det kan vara ett samtal där vi träffar och undersöker patienten, eller så kan det vara en journalgenomgång när vi gör en pappersbedömning. Och tanken är att vi ska skapa oss en bild av vad som är planerat, bland annat om det är ett akut eller ett elektivt ingrepp. För erfarenhet och stora kliniska material visar att det är förenat med mycket större risker att genomgå ett akut ingrepp snarare än ett planerat. Och det handlar om att bedöma risker. Och det är ett samarbete med operatörer där patienterna förväntar sig att de har tagit ställning till fördelarna mot riskerna av det operativa ingreppet samtidigt som anestesiologer har ett annat perspektiv där vi kan bedöma riskerna som är associerade med anestesin. Sen har man en diskussion där förhoppningsvis anestesiolog och operatör är överens. Och vårt mål ska alltid vara att förmedla så sanningsenlig information som möjligt så att patienten själv kan göra ett välgrundat beslut. Vi börjar alltid med att ta en ordentlig anamnes. Vad har patienten för tidigare sjukdomar? med särskilt fokus på hjärtkärlsjukdomar och, och lungfunktion. Vi är också väldigt intresserade av tidigare anestesier, för det kan ge oss viktig information om eventuella allergier eller överkänslighet mot anestesiläkemedel, som är väldigt ovanligt, eller mycket vanligare, benägenhet att bli illamående, eller om de är lätt påverkade av till exempel opioider. Allt för att ha ett så bra informationsunderlag som möjligt för den kommande anestesin. Status är vi också intresserade av. och Det innefattar självklara saker som att lyssna på hjärta och lungor för att höra att patienten inte är obstruktiv eller tecken till en okänd aortastenos till exempel. Vi brukar också ta ett blodtryck där vi för akuta ingrepp vill att de ligger i alla fall under 180 systoliskt. Och för ett elektivt ingrepp så ska det helst vara välreglerat. Och ibland remitterar vi tillbaka patienter till kollegor på distrikt eller till operatören för justering av blodtrycksmedicinering till exempel. Det är också viktigt att skaffa sig en helhetsbedömning av patientens allmäntillstånd. Klarar de att röra på sig utan att bli trötta eller orkar de gå upp för två våningar trappor utan att stanna? Då är de förmodligen vitala nog för att orka med och klara av en narkos. All den här informationen väger vi ihop till en ASA-klass. Och det är ett klassificeringssystem som är framtaget av American Society of Anesthesia. Egentligen inte för att riskstratifiera individuella patienter, men det används för det i många länder. Och det är en skala från 1 till 6. En etta, det är en i övrigt helt frisk person. Och i den här klassifikationen så väger man även in det tillståndet som de nu ska behandlas för. Så en asa etta är ett mindre ingrepp utan systempåverkan. Om man är en ASA 2 så har man en lindrig systemsjukdom. Till exempel en välreglerad astma. Om patienten är rökare, har ett BMI över 33 eller har en välreglerad hypertoni. En ASA 3 har en allvarlig systemsjukdom. Och exempel på det kan vara oreglerad astma, hypertoni eller KOL, cool, ett BMI över 39, en genomgången hjärtinfarkt för mer än tre månader sedan. Eller ett lätt till måttligt sänkt ejektionsfraktion på UKG som tecken på lättare hjärtsvikt. En ASA 4, det är en patient som har en livshotande systemsjukdom, alltså något som potentiellt kan vara fatalt. Till exempel en nyligen genomgången hjärtinfarkt. Eller pågående sepsis. En ASA 5-patient. Är en patient som är moribund utan operationen som är planerad. Och det kan till exempel vara ett dissekerande aneurysm. ASA 6 har man av administrativa skäl och det är organdonatorer. Vårt mål är alltså att försöka kvantifiera risken med kirurgi för just denna patienten. ASA är bra att kunna eftersom det används väldigt ofta i Sverige. Men vi kommer förmodligen att se nya, bättre system implementerade framöver. En sak som inte finns med i ASA-klassifikationen, men som definitivt har inverkan på vår anestesiologiska plan och riskerna med kirurgi, det är bedömning utav luftvägen. Och det vi vill försöka förutse är om detta kan vara en patient där det kan bli svårt att antingen ventilera eller att intubera. Om vi tror att en del av de här kommer att bli problem, då gör vi en serie förberedelser för att vara redo. Och det kan vara att ha tillräckligt med personal på salen, rätt tekniska hjälpmedel på plats, eller att kanske göra en vaken, fiberskopisk intubation. Det viktiga är att vi så långt som möjligt försöker undvika att bli tagna på sängen och hamna i en obehaglig situation som till och med kan bli livshotande för patienten. Nu går det inte alltid att förutse, men vi använder oss av ett par stycken markörer för svår luftväg. Ett index som vi tittar på är malampati. Och det den här Rolling Stones-loggan illustrerar är hur det ser ut när man ber patienten gapa för fullt. Hur mycket av bakre svalgväggen ser man bortom tungbasen och uvula? Där det här är en malampati 1 och det här är en malampati 4. Och malampati 1 korrelerar alltså med att det är lätt att visualisera laringsingången vid intubation. Malampati 4 kan däremot vara väldigt svår. Andra saker som vi tar beaktande är vad patienten har för gapförmåga. Patienter med reumatism kan till exempel ha väldigt svårt att öppna munnen, kanske inte mer än någon centimeter, och då kan det vara väldigt svårt vid intubation. Vi bedömer också patientens nacke. Dels att vi kan manipulera den när patienten är sövd och dels att de inte har några skador eller rizopatier ute i händerna som antyder att vi kanske kan vålla patientens skada när de är sövda. Det är också ett bra tillfälle att titta på patientens tänder, så att man vid väldigt dålig tandstatus kan notera att det är läge att vara riktigt försiktig, så att man inte slår ut några tänder för patienten och med allt obehag som det innebär för dem och risker att de trillar ner och kanske hamnar i halsen. Nu är det dags att fundera på vilka utredningar och laboratorieprover vi vill ha. Och numera är det ofta så att vi gör det bara på indikation. Har patienten hypertoni eller anamnes som angina, ja då är det läge att beställa ett EKG, men det är ingenting man behöver ta rutinmässigt. Ett UKG kan vara väldigt informativt, men vi ska ha skäl att misstänka att det kommer att visa någonting. Även laboratoriemässigt så behöver vi egentligen ingenting på unga friska människor, men på de flesta så brukar vi ändå få se till att få ett natriumkalium, och kanske ett Hb. Övriga prover tas baserat på klinisk frågeställning. En sista punkt som är väldigt viktigt att försäkra sig, är att patienten har fått tillräckligt med information. Vet de vad de kan förvänta sig av anestesin? och har vi lyckats förmedla hur vi bedömer riskerna av olika alternativ. När allt det här är klart, då kan vi göra en anestesiologisk plan. Behöver patienten optimeras på något vis? På ett elektivt ingrepp kan det vara en remiss till distriktsläkare för upptitrering av blodtrycksmedicinering. Eller i ett akutläge kanske att vi tar patienten till IVA för att vätskas upp nu är det dags att välja anestesiologisk metod i samförstånd med både patienten och med operatören. I samband med detta kan vi även ordinera den utrustning som vi vill ha för själva anestesin och så ordinerar vi de läkemedel som patienten ska ta på OP-dagen. Där varierar praxis från olika sjukhus och mellan olika anestesiologer, men en bra grundregel är att betablockare brukar patienter få fortsätta ta, för annars riskerar de att få en rebound-effekt när man sätter ut det. Däremot brukar vi ofta seponera ACE-hämmare. Andra läkemedelsgrupper som patienter brukar fortsätta med är alla astmamediciner, och till exempel Parkinsonmediciner. Antikoagulantia är ett par föreläsningar för att beskriva läget. Som tumregel så är det det operativa ingreppet som avgör om de ska seponeras och det brukar i regel vara operatörens beslut. Det här är också ett bra tillfälle att ordinera premedicinering. Det brukar bestå utav lämpligt smärtstillande, och om patienten så önskar, något lugnande läkemedel. Sammanfattningsvis går den preoperativa bedömningen ut på att vara så väl förberedd som överhuvudtaget möjligt inför kirurgi. Och Det gäller både för anestesiologen som ska genomföra anestesin och för patienten som ska genomgå den.